Höften är viktig i skridskoåkningen. När du tänker att du ska börja ett nytt skär, så tänk att i höften så börjar skäret. Vi vill att sidorörelsen ska vara från höften parallellt med isen och överkroppen ska vara på samma nivå hela tiden. När vi skjuter ifrån med skridskon och låter axeln gå ner, det känns ju kanske naturligt, men vi får en sämre vinkel mot isen och vi får en upp- och nerrörelse så här, vilket kostar energi. Så, hur ska vi göra? Vi ska utgå från grundpositionen och börja med höften och sen kommer skäret. Att lära sig hur höften leder in i nästa skär är början på den livslånga strävan efter det perfekta skäret. Så träna, träna och träna. Träna när du åker medvind så kan du känna lite stark. Och när du åker motvind, korta av skären så är du snart hemma. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.